välkommen till ett nytt avsnitt av Destinationen Tipsa. Idag ska vi ut på äventyr med Spirit Event. Vi ska äventyrsvandra, rappellera och cykla mountainbike. Tillsammans med Ted på Spirit Event. Nu får du berätta för oss, vad kan man göra för aktiviteter tillsammans med er? Man kan göra det mesta. Det är både vatten och land. Vi erbjuder ju SUP, uthyrning av SUP, och en annan aktivitet som heter Speedcat. Som kanske ska förklara oss mer om att det är som en go-kart på vatten som man kan hyra. Full fart alltså. Full fart, ja. På land är det ju mountainbike. Mm. Och bland annat, eller väldigt mycket som bokar sig vandring. I den här miljön som vi är nu på Hovshalla. Mm. Rappellering. Vandring och rappellering tillsammans är en bra kombination. Mm. Ja, det är verkligen. Vi ser verkligen till att är man gäst och upplever Bjäre, så ser vi till att de verkligen får uppleva Bjäre i den fantastiska miljön som finns här. Gott att höra. Om man då vill boka in sig, hur gör man då? Då gör man det enklast med att kontakta oss på via vår hemsida på www.spiritevent.com. Och även via telefon. Telefonnummer och mail funkar också. Hittar ni via hemsidan. Super. Så vill man ha en adrenalinfylld och naturskön dag, så har man avsett det helt enkelt. Absolut! Nästa vecka igen, då kommer vi med nya tips här från Båstad och Bjärehallen. Ja.